baby. Oj då. Ja, bebisen slickar. Oj så. Oj då. De dricker din dricka, det är klart. Drinking are watching people. Nej men gud, kan det vara bra? Verkligen. Jag dricker inte öl. Hallå. Du ska dricka efter det. Nej, men gud, det är ju helt otroligt. Nej, alltså jag menar att det här måste ju vara... Slicka. Så bara jag håller. Ja. Nej men gud. Det är slut. Det är slut. Det är slut. Bring our bottle. Don't do that. Bring the bottle. So we're done with it. Yeah.